Välkomna hit. Vi har bestämt oss den här veckan för att döpa vårt tema till de rika. Vi vill utforska vad som händer när man har väldigt mycket pengar. Har man ärvt dem? Är man på ett annat sätt i sitt förhållande till pengar då? Har man jobbat fram sin stora förmögenhet? Vad händer då? Hur ser omgivningen på det? Det är ju faktiskt fult i Sverige att prata om att man är rik och har mycket pengar. Så nu har jag bjudit in två väldigt rika personer. Välkomna hit, Dan och Kristin Olofsson. Men det spännande med er är att ni vet hur det känns att både ha och inte ha mycket pengar. Absolut. För det är så att det började på ett helt annat sätt än vad det är nu. Får jag börja, Dan, och fråga dig, hur rik är du? Ja, jag vill inte ange det, men vi har så förklarat oss. Men man kan säga som så att våra tillgångar, de arbetar i företag och utvecklar företag. Och det fascinerar mig väldigt mycket. Bygga, få in duktiga människor. Ja, men man kan säga att det handlar om miljarder och 37 dotterbolag. Ja, vi är nu en 60 nu. Vi startar bolag ganska löpande. Så att vi växer med 600 anställda per år organiskt. Och så vi bygger ett medelstort bolag varje år. Och det fascinerar mig. Utveckla, bygga. Mm. Och där ligger mycket av vårt kapital i detta. Men visst är det så att det är, vi pratade om det, du och jag, Kristin, att det är lite fult att prata om att man är rik. Mm. Det är det. Det är väldigt konstigt att det är fult när man har slitit och förtjänat dem. Mm. Men om du vinner på lotto eller något, då är det helt okej. Okay. Då blir du gratulerad. En gång i tiden för länge sedan när ni möttes, då var det du som var rik. Du hade 6 000, eller du hade i alla fall mer pengar på ditt konto. För ni var väldigt unga när ni träffades. Ja. Och Dan, han hade ingenting. Nej, så var det. Och han var en, vad jag förstår, väldigt livlig person. Ja. Kan du berätta? Ja, han var livlig när han var barn. Men han för ni har känt varandra länge. Han var ju ganska så tyst och lite blyg när vi träffades. Mm. Men han låg sa på inte där, så mycket. Men han låg på när han uppvaktade dig. Ja. Du hade någon speciell liten teknik där, var det så? Ja, vi var inte mer än 15-16 år. Och så hade jag gått och kikat på Kristin några dagar. Men visste inte vad man skulle göra. Nej. Och då var vi ute och gick i skogen. Och då kom jag på en sak. Ett helt att, gäng var vi. Ett helt gäng. Ja. Om jag stannar och knyter skorna, och hon också stannar, då är det läge, va? Men stannar hon inte så har jag inte gjort bort mig. Så jag stannar och knyter skorna och hon stannar. Där tog och på den vägen är det. Och den vägen ner. Och som i långa förhållanden så är det ibland lite upp och ner. Men här sitter ni och har hållit ihop så länge. Aha. Det är fantastiskt. Men där var du inte direkt någon risktagare, för det har du verkligen varit i andra sammanhang. Nej, men alltså jag minimerar ju risken med att göra bort mig. Okej, okay, genom att så knyta skor. Det måste man tänka på också. Men det är klart, har du aldrig något kapital från början och ska bygga upp någonting så måste du i början ta någon sorts ordentlig risk. Men du måste ju veta vad de gör. Mm. Men sen efterhand så måste du dra ner dina risker. Mm. För i början var det så att ni gjorde så många unga par, kämpade med pengarna och du utbildade dig till förskollärare, tog hand om barn. Mm. Och du utbildade dig till civilingenjör. Mm. Och gjorde då ditt största klipp. Men det var ju ett stort risktagande i det. Ja. Kan du berätta? Nej, jag hade ju... jag hade ingen kapital, så jag var ingen större ägare. Men jag hade byggt upp en verksamhet som jag då köpt ut. Och det var ju ett vågspel. För att hade det inte gått så hade man suttit privat med stora skulder. Ja, ni får sälja allt. Och det finns en gemensam nämnare med alla self-made, mycket förmögna människor. De har någon gång i sin karriär varit konkursmässiga. Mm. Och det ska man ha med, va? Mm. För det är inte alltid det går bra. Men det där modet att våga, du måste ju ändå ha förankrat det på något sätt hos Kristin. Ja. Att du lånade upp pengar av kompisar, var det så? Ja, jag lånade av kompisar. Mycket? Ja, då lånade jag 9 miljoner av kompisar. Och det var jättemycket pengar? Ja, det var jättemycket pengar för oss. Vi hade behövt sälja allt. Då, alltså, allt hade det gått åt pipan så hade vi fått lämna vårt hus och hem. Mm. Och du litade så på Dan? Ja, det gjorde jag. Ja. Mm.
Jag visste att han på något sätt brukar fixa, men jag var nervös då. Vad gjorde du när du kom och väntade? Alltså, vi hade precis flyttat in i ett nytt hus. Och jag städade det huset, så det har nog aldrig varit så välstädat. För att skingra tankarna? För att skingra tankarna, ja. Så det, men sen ringde Dan och sa att nu får du flyga upp till Stockholm, nu är det klart. För det gick igenom det där. Ja. Men det var stor dramatik. Var du lika nervös? Ja, det var ju mycket som hände där. Va? Så att det hade man inte säkert gick i lås. Men den dagen 1993, då gick vi från minus 15 miljoner i förmögenhet till plus 60 på eftermiddagen. Så det var mitt livs affär. Det visste jag när jag skrev på. Och sen har man byggt vidare från det. Och så festade ni loss i Stockholm för att fira. Var det lyckokänsla? För vi försöker utforska, blir man lycklig av att ha mycket pengar? Var det där klippet en lyckokänsla? Ja, alltså det gav ju möjligheterna att fortsätta bygga. Och det inser jag. Det här var mitt stora medel eller verktyg för att bygga vidare. Men sen det som driver en är mycket en frihetskänsla. Att bygga någonting, att skapa någonting. Det är där drivkrafterna ligger. Att ha så mycket pengar så att man har miljarder, är det kopplat till känslor eller är det bara siffror till slut? Ja, alltså, jag blev lite tagen för 2 år sedan. Vi firade 30-årsjubileum och då samlade vi med anställda deras familjer i Stockholm, Göteborg och Malmö. 500-1000 pers på varje ställe. Och att se alla de här unga familjerna, fantastiska människor, och våra anställda gör fantastiskt jobb med deras respektive och barnens och myllra. Och man får göra en, alltså man är på något vis ett verktyg där att de får ha jobb, de får ta hand om sina familjer, de utvecklar sina familjer. Och så ser man allt detta utvecklas. Alltså då har man ett ansvar att sköta och förvalta bolaget på ett ansvarsfullt sätt. Så att det utvecklas. Men det tog mig att säga alla unga familjer. För annars kan det lätt bli lite siffror och annat. Men du som har jobbat i ett riktigt låglöneyrke, tyvärr får man säga, att det är viktigt att ta hand om barn. Hur blev det för dig att gå från den världen till att bli så rik? Alltså man tänker inte så. Jag gör inte det i alla fall. Jag går inte omkring och tänker att vi är rika. Utan det är skönt att slippa titta på prislappen alltid när man köper något. Men, gör du det ändå av gammal vana? Ja, det gör jag ibland. Men jag vet inte vad en liter mjölk kostar. Det visste man ju när man var ung. Men det är skönt. Men det övergår ens förstånd med alla de här pengarna. Det finns liksom, ja. Ni har bland annat, det är nästan så här som man ser i Kalanka när man var liten. En sån där ö som är symbolen för paradis. Ni får berätta om det, vi har ju en bild här. Den här köpte ni, en ö i Indiska oceanen utanför Zanzibar. Berätta om den. Nej, det är ju en dröm och fantastisk paradis med ett eget marinreservat och korallrev och vita stränder. Hur hittar ni den? Jo, det var att vi var på gång. Jag är verksam i Sydafrika också. Och då hade vi ett projekt där vi behövde nu. Och då sa jag till min vd i Sydafrika. Chartar han ut lite plan och så flyger du längs Afrikas kust. Och det gjorde han ett antal dagar. Och hittade den här ön. Och vad var det du ville veta? Eller ni ville... Nej, men om vi kunde komma över nu. Ja, om det fanns en ledig ö. Ja, det fanns en ledig ö. Men sen har jag lärt mig det att ett talesätt i Afrika, att vi i Europa har fått klockan, men i Afrika har de fått tiden. Så har du bara tålamod i Afrika så fixar du det mesta. Men ska du ha allting klart på korta delar så går ingenting. Så det var ju en process på 8 år innan vi fick klart alla miljötillstånd och allting. Vad kostar den? Ja, det vill jag inte säga, men nej, vi har egentligen leasat den i första år. Sen förlänger man nu den leasen. Och det fanns ett villkor med att man skulle ge människor jobb. Ja, sen vill ju staten då att vi skulle inte ha den där privat. Och jag tycker att det är bra också. Utan de vill ju främja sin turistindustri. Och sen ger man mycket jobb också. Men för nu kan man hyra. Nu kan man hyra hela ön. Ja. Om det är någon som är sugen, vad kostar det? Ja, det kostar $15,000 per dygn. Men då kan det vara en 20-25 pers, om du vill. För det är bara ett sällskap som kan vara, inte två. För att?
Det är gjort så. Det är hela konceptet. Att man har sin egen ö. Och det är egentligen gjort för the big family. Farmor, farfar, mormor. Men ni är ju en big family nu. För nu har ni, är det 8 barnbarn? 9. 9 barn. Mm. Och samlas ni där? Ja. Mm. Ibland kan ju de där drömmarna bli så, ja men då vill de inte åka med. Men det kanske de vill i det här fallet. Nej. Ibland. Det gör de. Då är ni där. Men vi styr ju vår egen tid. Men våra barn, det är rätt strikt i skolan. Ja. De får inte vara lediga. Och våra barn och deras ingifta, de har... Ja, vanliga jobb. Man kan inte vara ledig hur som helst. Så de har mycket mer inrutat liv än vad vi har. Så de kan inte öka lika mycket. Om människor som sitter och lyssnar och tittar nu tänker att hur börjar man? Hur ska man tänka? Hur ska man göra? Därför att du talar ju precis som andra, alltifrån Leif G.W. Persson till andra som har byggt upp där, att det är frihet man får. Mm. Hur börjar man? Hur ska man tänka? Man måste vara en risktagare. Våga riskera. Jag tror man måste ha en känsla av att man skapar frihetskänsla. Att liksom vara sin egen företagare. Det tycker jag är rätt viktigt. För Sverige har ju väldigt stora system. Både offentliga och privata. Men jag ser en oerhört tjusning i egna företagare som bygger sin egen verksamhet. Och gör du det, då kan du skapa någonting ekonomiskt också. Men framförallt bygger du någonting som blir bestående för livet. Sen kan man ju undra om det är frihet att jobba så mycket som du har gjort. För det är du som har varit hemma och tagit hand om barnen. Och du har jobbat. Ja. Var det inte någon historia om att det var något av era barn som var i köket och undrade vem som stod där? Ja. Vad var det för historia? Och den tycker jag är lite kul. Men jag tycker inte den är lika kul. Ja, det var ju när vår dotter var, jag vet inte hur gammal hon kan ha varit, 3. Jag kanske sprang ner i köket. Dan jobbade alltså i Stockholm i cirka 7 år. Från måndag till fredag. Och ni bodde i Malmö? Och vi bodde i Malmö. Mm. Och då kom hon ner i köket på morgonen. Och vad som hände där vet ju inte jag. För jag vet ju inte förrän hon kom upp. Då säger hon, mamma, mamma, där är en farbror i köket. Och det var ju klart kanske inte så att hon inte kände igen sig. Hon gav sig väl inte tid. Men jag kunde ju utnyttja den lite grann och sätta ett foto på Dan i köket. Och vad tänkte du? Ja, få hemma lite mer. Mm. Ja. Har du dåligt samvete för att du har varit borta mycket? Ja, alltså, förståndet tar ju längre tid att växa för män. Va? Så det är klart, man var ju borta mycket. Men samtidigt gjorde Kristina en fantastisk insats. Jag har aldrig haft dåligt samvete för att mina barn inte har haft det bra. Tack vare Kristin. Va? De har haft en fin... Men de har inte haft dig närvarande? Lika nej, mycket. Alltså då jobbade jag rätt mycket. Va? För att det var ett antal år där. Då gällde det att ligga i. Va? För att man får ingenting gratis. Och sen är det ju det här med relationen. Tid är ju viktigt för alla relationer. Mm. Det är ju, du levde ett liv kan man säga med barnen. Och du levde ett helt annat liv. Men det har ni fixat. Ja, fast det går ju inte på räls. Det gör nej, ingenting. Man får jobba med det. Ja. Hur gör man när en tjänar så mycket mer än den andra? En del är noga med hur man fördelar såna här sin ekonomi med par emellan. Så har det väl aldrig känts för oss. Nej, det är gemensamt. Det tillsammans, ja. Det är viktigt. Det som jag också vet att ni gör, som ju vi pratade om igår, att man till och med kan mäta hjärnan. Det är att det är lycka när man kan köpa det man vill om man inte har kunnat det första gången eller andra gången och tredje gången. Sen blir det, finns det någon slags skärningspunkt där man blir mer lycklig av att ge bort saker. Och det har ju ni också gjort väldigt mycket. Ni har en verksamhet, inte bara en, utan det är en stor verksamhet. I Sydafrika framförallt. Mm. Berätta, vad är ni gör där? Ja, alltså vi byggde ju först en safari lodge i Sydafrika. Och efter inte så lång tid så märkte vi att unga människor som vi hade anställt dog. Och just de dog i HIV och AIDS. Och då förstod vi att vi hade hamnat i ett av de värsta drabbade områdena i Sydafrika. Och vi hade lite kontakt med byarna runt om och så att föräldragenerationen var döda och det fanns mormor och farmor som tog hand om barnbarnen. Det var chockerande att se. Det var chockerande. Och då kände vi att vi kan inte bara titta på, vi måste göra någonting. Så började lite funderingar.
på vad som skulle vi och hur skulle ser kunna det göra. Idag? Det är ganska många skolor som får hjälp nu. Hur många? Ja, så det är 300 000 elever som har gått igenom programmet som vi skapade. Ett utbildningsprogram? Ett utbildningsprogram på befintliga skolor. Så vi bygger inte nya skolor utan vi går in. Vad är det för känsla? Ja, det är en fantastisk känsla. Den största belöningen får vi när vi kommer in i ett klassrum och ser de här 14, 15, 16-åringarna sjunga och berätta. De har sån energi i sig. Och sen när man vet att projektet gör betydande nycka. Vi kan komma in i en skola, 1000 elever, 500 tjejer. 50 av dem är gravida. Och när de blir gravida då, 16, 17 och så lämnar de skolan, får ingen utbildning. Killarna tar inget ansvar. Och det ser vi ju nu att som man säger på engelska, teenage pregnancy, det går ju ner. Så projektet gör ju en oerhörd Och det handlar om oerhörd nytta. Va? Så det skänker ju en stor... Jag brukar säga att det har gjort många investeringar. En del bra, en del dåliga. Men det här projektet, där vi aldrig fått en krona tillbaks och stoppat in, har gett den bästa totalavkastningen. Fått så mycket tillbaks. Man känner att man har gjort en insats. Det är en stor förmån i livet. Och Sydafrika har ju naturligtvis fått väldigt mycket tillbaka. För de här går ju ut i livet och ska ta hand om landet nu. Du och jag har det gemensamt, Dan, att vi har träffat Nelson Mandela. Okej. Du var bjuden på vaccin en... Vaccin också. Ja. Du var med också. Nej, inte på den som du förstår att du ska prata om. Men vi har träffat honom, bara vi två också. Vad tyckte ni? Fantastisk människa. Ja, fantastisk. För det jag tänkte på var egentligen vad hans födelsedagsfest. Ja. Det var bara du var inbjuden till. Ja, just det. Då fick jag för mig att sitta bord sidan om. Med hans allra närmast. President Kaunda och sådana här kamrater som han har. Jo, det är en av våra största i vår samtid. Och min känsla att träffa honom är att den här mannen är så charmig. Han har sitt leende och allting. Va? Så han får ju med sig alla, va? Men samtidigt är han så stark så ingen kan kuva och sätta sig på honom. Och att ha bägge de sidorna, det är väldigt ovanligt. För de flesta människor är kanske antingen eller. Men en stor man i vår samtid. Han kom in i ett rum så kände man att det här är något speciellt. Han är ju hövdingsson också, så han hade ju den där resliga hållningen. Tycker ni att jag har tjatat för mycket om hur mycket pengar ni har och hur ni lever och så? Det är det jobbigt att prata om det? Ja, vi brukar aldrig gå ut med det. Men det kanske har man den svenska kulturen. Det är det jag vill komma åt lite. Men, i USA hade man ju aldrig tvekat. Om du jämför med USA exempelvis, det är ju accepterat med förmögen. Men det intressanta är, i USA blir du förmögen. Och sen inte skänker tillbaks, då blir du inte respekterad. Men i Sverige har vi inget tryck på att man ska skänka tillbaka. Du menar välgörenhet som är i USA? Ja, överhuvudtaget. Va? Alltså, det är okej med förmögen. Men sen ska du skänka tillbaka till samhället. Det tycker jag är rätt fint. Utan här är med i Sverige att okej, vi betalar höga skatter. Vi har inget tryck på, socialt tryck egentligen på folk. Men jag tror att alltså det goda samhället för mig det är att alltså samhället får gärna göra mycket och de får till göra mer. Men sen ska det kombineras med vår... Ideella organisationer kan göra vad företag kan göra. Företag kan göra väsentligt mycket mer. Och vad vi som individer kan göra. Jag tänka mig att det är väldigt mycket du bidrar också med. Att du såg barnen och deras utsatthet i Sydafrika. Att där fick du användning för din kunskap. Ja, det måste vara det mest tillfredsställande som man kan göra om man har pengar. Det är fantastiskt. 300 000 elever. Som har gått igenom. Nu är det 100 000 som går håller på vår. Och det här projektet bygger ju mycket på att stärka ungdomarnas framtidstro, motivation och självkänsla. Och så läser man i tidningarna att många ungdomar på högstadiet i Sverige inte är motiverade i skolan. Trots att vi har materiellt så bra. Och därför har vi alltså tagit sydafrikanska projektet i Sverige nu. Och kör det i 30 svenska skolor. Kallas motivationslyftet. För att stärka deras drömmar, framtidstro och självkänsla. Och motverka utanförskap. I förorterna som är utsatta? Ja, så Stockholm, Göteborg och till Mellansverige. Så det där växer rätt så, och det gör vi i samarbete med skolorna och utbildar lärarna och så vidare. I motivation? Ja.
Spännande. Bra sätt att använda sina pengar. Tack ska ni ha för att ni kom hit och berättade. Ha det så skönt när ni åker nu dit till den där paradisen, för det kommer ni att göra.